Så då har jag varit och besiktat BMW:n. Gjorde ett test utan att ändra lamporna någonting. Provade att se ifall det skulle gå med engelska lampor. Det gick inte så bra, kan vi visa. Här har vi anledningen till varför den inte gick igenom. Ljusbilden går upp till vänster. Alltså asymmetrin upp till vänster. Istället för till höger som i Europa eller som i Sverige då. Så nu ska jag byta lampor. För jag får tag i ett par andra. Som jag tänkte prova med. Så är de här jag fått låna. Då ska vi åka ut igen. Igen. Och byta lampor igen så vi kan besiktiga. Jag har fått mina lampor konverterade. Det är lite bröd som är besiktningen. Därför att man har bara 2 månader på sig att fixa det. Och det har gått 2 månader snart, nästa vecka. Vi har nya strålkastare. De är mina gamla som är konverterade. Var vi? Jaha, då var vi här igen. Hos Mr. Andy. Tja! Hallå! Nu är jag här igen. Gött. Jävla gott väder. Ja. Den kan vi bara knuffa in i hörnet ju. Här knuffar vi in den lilla röda i hörnet. Ja, nu ska vi byta lampor, Andy. Mm. Vet du varför vi ska byta lampor? Mm. Vi ska få den igenom besiktningen. Mm. De här är nya. Alltså de här är andra lampor jag ordnat. Och som är för svensk bil och allting. Men eftersom min bil hade aktiv helljusassistent så funkar inte det. För då måste man dra separata kablar för det. P-ljuset funkar inte. Vi kodade in allting. Stängde av att det var aktiv styrning. Alltså lampan skulle svänga. För det hade min bil och inte dessa lamporna. De här var ganska basic. Mina hade LED tror jag. Dessa var bra signal. Så vi stängde av allting. Då funkar allt utom helljuset och P-ljuset. Så man får ta separata kablar och pallant klabba. Så nu har jag byggt om mina gamla istället. Sen om jag köper engelskt. Är det klabb? Så denna delen är ju bytt här inne. Den är bytt? Ja. Okej. Okay. Vi beställde grejer, nya. Och konverterade. Det är limmade lite där. Ja. Det tror de bara ska göra bana. För det var inte så jättesnyggt gjort. Nej. Men där skriver man lista över den så det syns inte. Det var där den var ju. Ja, lite där. Nej, det syns inte så mycket. Nej. Ja. Kör vi på det? Du vet Andy, om denna trillar så finns det ingen annan i Europa att få tag i just nu. Jo, BMW har. Ja. Oj, där var något som gick i tur. Nej, det var nej. Så här ser det ut. När det har gått lite i England. Då är det lite sånt här. Lite så. Hej och hå. Det ser ut som när Erik har kört på ringen. Här lite och sådär. Lite skärv här. Lite sånt. Shit. Men vem fan bryr sig om det? Hur går det till när jag ringer dig Andy? Det låter det så här. Tjena, vad gör du?
Ska vi mecka idag? Jag har bara någon liten lätt grej att fixa. Brukar låta så. Yes. Jag sa att jag ska hjälpa till. Du filmar. Jag filmar. Pratar lite större. Är en egentligen mest trä? Plockar upp det han tappar på marken. Skruvar lite sånt. Sen får han göra allting själv. Så är det alltid. Det är så här vi umgås, som man säger. Här sitter den spolare och kopplar av. Sen sitter bara sådana parkeringssensorer. Den kommer att plocka av. Så är det alltid någonting som man glömmer som vi kommer att hitta på vägen. Oj, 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 oj. Har du den? Japp. Det här var den svåra sidan. Jag kände det direkt. Ja, här var det ju den av. Jag får hoppa av den. Så om någon nu behöver fattiga strålkastare instegsmodell till 4-serie så är det så till salu. Det är sneak. Det är lite som en sån Hollywood-frö. De har problem med någon ska ha kockor. En gammal pinne. Jag var på oljekylet. Det ser så professionellt ut också när jag gör så. Är du värd nu? Ja. Jag skiter över detta. Vad har hänt? Helljuset funkar inte. Tack. Så då får jag köra den här lilla bilen. Lastingen. Mm-mm. Men det behövs egentligen bara lite data. Och så ska det justeras in lite här. Ja. Tack för hjälpen så länge. Det är lugnt. En lite kontrast då. Fan, det är en massa jävla myggor och skit här inne. Men jag tar mig hem i alla fall. Det är Andys lånebil, kan man säga. Det är skodet. Ja, det gick inte som det var planerat riktigt med BMW. Men det är alltid så. Det ska alltid strula med något jävla skit. Så ska köra om det. Lamporna imorgon. Passa in det sista och justera ljusbilden. Så det är bara jag kör in sen på besiktningen. Och den här lilla 3 milen hem. Från Andy. Men kör i reseskoda så ska jag gå på. Vi ses.